stöllerkärring från Säter. I lördag skulle jag åka och hälsa på med någon blombuketter. När jag kom fram till Gagnef tänkte jag kör in och äter, men då kom det fram en gangster. Ska du stanna här? Ja, jag ska bara in och handla. Ska du stanna här? Ja, det går fort. Jag tänkte bara köpa. Ska du stanna här? Ja, det blir högst ett par minuter. Ska du stanna här? Ska du stanna här? Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Insåg väl snart att det var lika bra att åka, men han inte långt för motorn började på att bråka. Så rätt som det var blev jag väl stående mitt på åkern, och vem kommer bakom? Ska du stanna här? Ja, här har jag tänkt att slå mig ner. Ska du stanna här? Nej, jag har fått något fel på. Ska du stanna här? Ja, naturligtvis. Jag sover här i natt. Ska du stanna här? Ska du stanna här? Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Hej, det är jag. Förlåt att jag är sen. Du kan aldrig tro vad jag har varit med om, du. Fel på bilen och en tokig Gagnefskar. Det är rena turen att jag har herregud, han är här igen. Och en Gagnef Style.